En liten modell har ett mätvärde ökat från 30 till 60 efter 5 år. Bestäm värdet efter ytterligare 5 år. Om ökningen är exponentiell, så vi ska titta på den som finns. Vi har två punkter, vi har 0 och 30. Sen vi har också 5. Och blev det 60. Okej. Och den som vi skulle leta efter är ju när x är 10 och y är, vet vi inte. Det beror på exponentiellt eller linjärt. Okej, nu ska vi titta. Exponentiell är ju y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Då tittar vi på c nu då. När x är 0, då är det ursprungsvärde, det är ju 30. Sen vi ska titta på den andra punkten, vi har ju 60, är lika med 30 multiplicerat med a upphöjt till 5. Dividerar vi med 30 båda led. Då har vi a upphöjt till 5 är lika med 2. Om vi tar en femtedel av båda upphöjt till en femtedel, så får vi att a är lika med 2 upphöjt till en femtedel. Då använder jag här nu, men jag vill använda f av x. Det är 30 multiplicerat med 2 upphöjt till en femtedel. Jag vill inte räkna den än så länge upphöjt till x. Och då 30 multiplicerat med i exponenten har du lärt dig att den här samma sak som 2 upphöjt till 1 genom 1 multiplicerat med x är ju x genom 5. Nu ska vi leta efter när det är f av 10. Okej. Då har vi 30 multiplicerat med 2 upphöjt till 10 genom 5. Så har vi 30 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Så har vi 30 multiplicerat med 4. Då har vi 120. Okej, ytterligare. Det måste vara, därför att 5 blev fördubblats. Det måste vara 60 ska fördubblats. Så vi har 2 där. 100% ökning då. Linjer då. Då har vi k är lika med. Linjer är y är lika med. Kx är där med m. Då behöver vi m. M här. Vårt m är ursprungsvärde, det är också 30. Och k är förändring i y, så har vi 60, så tar jag med 30 genom 5, så tar jag med 0. Då har vi 30 genom 5, så får vi 6. Den ökar med 6, så har vi f av x nu. Skriver f av x. Är lika med 30. Är där med 6x eller 6x är där med 30, det spelar ingen roll. Det viktigaste är att vi tar f av 10, så har vi 30 är där med 6 multiplicerat med 10, multiplicerat, inte minus. Så har vi 30 är där med 60, då får vi 90.